Fan, jag har mojo! Jag har mojo! Ja då! Riktigt fin. 2 direkt där. Ja då! Åh! Jag är så glad. Ja! Fan vad roligt. Tycker vi tar en till. Välkomna tillbaks. Idag ska vi få träffa Claes Svartzonke Claesson. En av Sveriges mest folkkära, får jag säga det, sportfiskeprofiler. Grymt respekterad. Det ska bli väldigt, väldigt roligt att få lära känna honom lite mer än det jag redan gör idag. Så följ med på en oförglömlig dag på sjön. Hallå kingen! Hallå! Tjena kingen! Tjena mors! Kom och hångla! Ska du se det? Detsamma! Extremt roligt! Ja, vad ska vi göra idag då? Vi ska fiska, vi ska äta och vi ska få lära känna Claes. Ska vi få göra. Jag ska få lära känna dig. Ja, det får du också. Du får komma med motfrågor. Ja, men vad roligt. Det här ska bli riktigt spännande faktiskt. Och så ska ni också få lite tips och tricks när vi väl är ute. Det kommer bli lite tips och trick. Gadgets and merch. Precis. När vi snackade så sa du att du ville att vi skulle köra lite med några av Signum-grejerna. Ja. Och kanske köra lite större beten. Tänkte jag skulle visa dig 3 generationer av Big Mac Rubber. Här har du första generationen. Den här, den har vi 2010. Åh jäklar. Den här gav jag till Rico Bortz i ryggen. En av guiderna där. Just det. Den är ju väl slaktad. Den är väl slaktad. Den är väl använd. Det är så här ett gummibete ska se ut. Exakt. Och här har vi då generation 2. Och sen i år så släpper vi faktiskt en generation 3. En färdig rigg. Och den här är främst gjord för pelagiskt fiske. Just det. Och tanken bakom hela betet är egentligen masken. Just det. Den har 51 gram bly i sig. De fiskar på ett helt annorlunda sätt än vad vi gör. Och Big Mac Rubber i USA har varit helt sinnessjukt bra på masken. Vad kul. Så mycket stor fisk som är tagen där på just det här betet. Den har ett litet annat rörelsemönster. Så då valde vi att göra en. För de tycker att de fiskar liksom 3 gånger så fort som vi alltid. Ja. Så då smackade vi på ett. Och så satte vi övernäglan i toppen på betet. Just det. Så att du får en otrolig jävla bellroll. Vilken djup går den här på? Här hemma som normalt gäddfiske så jag säga 3-6 meter. Men det är ganska bra för pelagisk spill. Yes. Även då kanske Den har varit i väldigt älvarna och så. Oh, ja. Ja. Plus det att den får en mycket hårdare igång. Just Padden det. är lite större och den är 1/2 centimeter längre än originalet. Liksom. Ja, 3 generationer. Och det sjuka var ju liksom de första som jag stod och handhöll. Liksom, på de första 1000 McRubbersna och Big McRubbersna så kom det upp över 100 stycken tidigt. Dokumenterat. Sinnessjukt. Det är stort. Det är stort alltså. Vill du prova en liten ny gadget? Där sätter du i beteslåset. Okej. Så bakom ett skedrag, en spinnerbait, hur fan som helst. Så får Lite du klicket rassel. ändå. Ja. Rasselfänder kan man säga. Exakt. Havsfiskepirkar, you name it. Häftigt. Sen är det så, jag är ju en god värd så jag låter ju alltid gästen få ta första fisken. Jag hör vad han säger. Och jag brukar göra tvärtom. Då framstår man som ödmjuk.
Du tog ju nästan ett oschysst kort dock. En blå pearl. Tycker du? Ja. Ja, Mälaren och blåsilver och blåpearl är en ganska smörrebröd. Men jag skulle ju säga att den där sticker ut rätt bra här också. Den såg jättefin ut i vattnet. Den där brukar ge med sig en och annan. Men hur kom det sig att du började med att göra beten egentligen? Nej, men jag är väldigt... Jag gillar att pula liksom. Jag är otroligt kreativ. Jag kommer från en konstnärsfamilj. Jag är uppväxt i en ateljé. Jag började väldigt tidigt med fiske liksom. Och redan då tweakade jag liksom, höll på och fixade och la till och grejade. Och det var ju oftast totalt fiasko. Men du vet. Jag band flugor väldigt tidigt. Ja. Sen följde jag helt in på att laga mat. Just det. Och där vred jag och vände på allt. Och då föll liksom fisket i dvala lite grann. Liksom. Jag gick helt in, jag var helt besatt av matlagning. Liksom. Jag höll på och gjorde lite wobblers och sådär. Liksom, då. Det var mer bara sådär, du vet, sitta på verandan och tälja någon gång. Liksom. Ja. Men sen så kom jag till ett vägskäl i livet där det var liksom att antingen så går jag under eller så tar jag och förändrar mig. Liksom. Det var lite för mycket party, lite för mycket arbete, ingenting funkade som det skulle. Just det. Så jag gjorde en hel rokad, ändrade om hela livet. Och så vi gjorde en catering på Skeppsholmen. Det här var 2000. Och då åker vi ut från Skeppsholmen ner mot Kungsträdgården. Och då står en kille på Operakajen där. På ett sånt här elskåp. Med en 12-fotare och drillar en lax. Liksom, mitt i sommaren. Och det var ett sånt där Kodak moment liksom. Det var bara... Jag träffade Gud där. På riktigt. Jag blev frälst. 2 dagar senare står jag på en fiskebutik och köper en Salmon Ace. 7000 synkro. Och flyttar in i strömmen. Och då plockade jag upp det här med det här kreativa. Liksom. Jag började tokbinda flugor. Jag hittade en superhärlig gemenskap där inne. Likasinnade liksom. Och då var en kille som heter Peter Berggren som visade mig ett mönster som heter svartsonker. Som vi band på en tub. Och det var den flugan som stod för 90% av alla mina fångster. Och jag började binda till butiker, jag började laga spön, jag började bygga spön. Sen köpte vi ett landställe uppe i norra Roslagen. Och, jag ville hänga med barnen och sådär. Och lax- och öringsfiske är extremt tidskrävande. Ja. Det är inget du bara liksom... vi åker och fiskar en timme liksom. Nej. Men i norra Roslagen, om du har en liten båt så där, då kan du åka ut och fiska gädda en timme. Och stilla hungern liksom. Så det var det jag började göra. Jag hittade tillbaka liksom till gäddfisket. Samtidigt så ville jag ju fiska med... Jag ville ju tweaka grejer liksom. Ja, det är klart. Så då började jag bygga 3 wobblers. Jag började sitta där på altanen och tälja lite grejer. Och de började leverera fisk. Och du vet ju, vi fiskare, vi är ju värre än tjackpundare liksom. Ja. Vi ska alltid ha det som någon annan inte har. Och fångas det fisk på det, då sprids det som vinden liksom. Ja. Så är det. Så att, vi är de mest lättlurade som finns. Ja, eller de mest nyfikna. Ja, det också kan man väl säga. Jaha, det var sån där. Fan vad coolt, den där måste vi terra. Och den första frågan, eller fråga nummer 2 när man har tagit en fisk, vad tog den på? Exakt. Alltid, vad tog den på? Så där började det. Det började med en morakniv och en träbit kan man väl säga. Men vilken var det första träbetet som du var riktigt nöjd med? Ja, men det var min första tail. Liksom. Den var helt
shit vad den väckte liv på vatten alltså. Ja. Och det var ju mycket influerat. Men det var, tailfisket var ju så. Jag fiskade mycket både bulldogs och helltails. Och sen är jag god vän med Kjell Adams tail liksom. Så det var ju samma veva där liksom. Jag började göra mina första tailar någonting 2004-2005 sådär liksom. Just det. Sen rullade det på. Men sen jag höll ju på med en massa andra beten samtidigt. Det här var ju jerkbait-eran liksom. Just det. Så att man var ju helt besatt i att få den här perfekta liksom. Ja. Irrationella, oregelbundna, lättfiskade gången liksom. Men jag var väldigt besatt av att få till ett bra tailbete. Och i betesbyggnaden för mig och de flesta liksom, som var lite tidiga i Sverige, vi tittade ju på USAs maskefisket. Liksom. Just det. Kvaliteten på jänkabetena var ju katastrof. Alltså. Det räckte med att vissa beten bara såg vattnet så sprack de. Liksom. Oj. Så vi började liksom lägga enormt mycket tid på att sila våra beten, eller liksom, impregnera dem med epoxy. Vilket ofta de inte gjorde, för de löste ofta upp liksom plastmuggar i aceton. Och så doppade de betena i det. Så att plastmuggarna, med såna här vita plastmuggarna, sjönk in i kroppen. Okej. Men du vet, en gädda har ju kralliga tänder. Lite grann. 2 hugg på en bit ceder eller furu och sen lite varierande temperaturer så säger det pang, så spricker de där. Så att vi lekte mycket med det, men sen 2008 så fick jag till ett bete som idag heter McTail. Och var det jag en kille som heter Oskar Norlin som vi ställde upp i Träcksgäddan. Som då var den stora tävlingen. Ja. Värtan Cup och Träcksgäddan, det var de prestigefyllda tävlingarna. Liksom. Men Oskar gjorde jag varsin chartreuse bandit till mig, Oskar. Och på 10:e kastet så klipper Oskar det årets Träcksgädda vinnarfisk på den chartreuse McTail. Sen satte det igång. Ja, det är ett underbart bete, men jag tycker att det fiskas ju inte som den var ämnad till att fiska. Nej, de första åren var det ju det. Ja. Då var det ju jättemånga. Jag tror att det har att göra med att vi ändrade vårt fiske alla. Vi gick liksom från 6 till 7 fot till 8 till nästan 9 fot spänn. Ja. Det är ju lite mitt fel att det blev den förändringen. Eller det är mitt fel. Eller fel och fel. Jag är ju tailfiskare. Ja. Jag gillar ju att fiska lågutväxlade rullar och bara långsamt och mysa. Jag gillar de där dubbelhuggen som man alltid får på tailar. Liksom. Där. Först hugget och sen vänder fisken. Liksom. Ja. Så att jag tog helt enkelt en McTail och satte på en Big Tail på den. Och så åkte jag ut och fick 7 helvetes massa fisk. Alltså. Ja, just den kombon har ju fått enormt stor fisk. Ja. Den får inte alltid mest fisk, men den får oftast de stora. Så är det faktiskt. Sight fishing på Muskie med John Hoyer. Ja. Det var så jävla roligt. Han bara, där är en! Stannar han båten så bara, ja! Det gör man inte på Muskie. Nej. Jag har aldrig fiskat Muskie. Men de säger att det är sånt otroligt famel. Jakob var iväg och fiska. Ja, just det. Han fick väl en? Nej, han fick en liten gädda. Han brände en Muskie som var... Nej, det var inte en 50 men en stor 40. De fiskade på ett skitsvårt vatten alltså. Så var det bleke tydligen där. Och sol. Ja, men det brukar jag inte göra någonting. Muskie-fiske, jag har gjort så många bompass. Ja, alla som fiskar muskie. Ja. Det är lite som att fiska Rygen ibland. Ja, gånger 2. 3 skulle jag säga. Bästa Rygenresan jag hade, då fick vi 7 eller 8 10 i båten. Oj! Men de säger det, Rygen är inte det har varit. Nej, det är det verkligen inte. Tyvärr.
Och sen har fisket ändrats jättemycket. Jaså? När jag började fiska, då fiskade vi bara... Grundast var typ 3,5 meter. Ja. Nu senaste turen jag har gjort, då har vi legat och kört liksom Blekingefiske. Liksom. Fiska på 1 till 80 centimeters vatten. Ja, framförallt där i februari. Men Februari då, det var i februari den resan. Då fick vi, jag tror det var det 28 10 totalt på hela sällskapet. Jag fick 2 10 på 45 minuter. det är sinnessjukt. Jag tror första dagen hade jag 5 fisk över metern och 2 10. Det är en ganga bra fisk idag får man väl Ja, men säga. det var helt episkt fiske. Det var helt sjukt fiske. Fiskade med Jonny Tofält, det var ju då han drog den 126an där på Söderjäggen. Just det. Det gick inte att väga fisken. Alltså det blåste så att bågen pendlade ju liksom. Ja, precis. Det var en sån jävla gädda alltså. Men jag tycker att det känns svårare överlag just nu med fisket. Ja. Det gör det. Men jag menar kolla, vi börjar ju mer liksom söka oss. Jag vet för några år sedan då var det så här, ska vi åka upp till Östhammar? Fan det är så långt, vi tar fyran. Nu, folk tvekar ju inte att åka till Vänern. Liksom. Nej. 4 timmar bort. Fan vi drar, vi går upp 3 så åker vi hem. Jag vet ju, folk åker ju till Roxen ifrån Skåne. Från Skåne? Ja. Till Roxen? Jag pratade med Rickard, han sa det är lugnt. Jag hade mina kunder som bara, jag åker till Roxen och fiskar. Och boren. Helt sjukt. Man känner den tarmen. Du har aldrig kört den här fläcken. Du har aldrig kört den här sidan alltså? Aldrig någonsin läggt ett kast på den här sidan. Förr, jag fiskade mycket med Göran Engstrand och sånt. Så körde vi alla de här jävla öarna runt. Alltså du vet. Kypto, 15 centimeters, 15 gram skalle. Alltså du vet. Fy fan vad den har. De 6-tummarna är så jävla bra alltså. Ja. Nu tycker jag vi åker ut till prova på Grynnan där. Vi ska rida ut den här toppen här bara. Det står ju lite fisk och hänger här var, men det är nog göst där. Vädret. Det skulle ju vara ganska bra väder hela dagen. Ja, vad är det som har hänt? Det undrar jag. Det skulle vara sol. Ja. Växlande molnighet. Där är en sten. Där, jävlar, där brände jag. Vilket skönt hugg. 2 kontakter här på Grynnan. Trots att det är lite off. Ja, men det är bra indikation. Men kockeriet är utbildad kock eller är det bara intresse? Är nej, jag är utbildad. Alltså jag bestämde mig för att bli kock när jag var typ 10 eller 11 bast. Okej. Så alla mina praktikplatser, allting i grundskolan var på restaurang. Jag började jobba på krogen när jag var 16. Gick livsmedelstekniskt som då var kockskolan. Liksom. Just det. På Sankt Johans gymnasium. Knäggade på. Blev restauranglärare sen också. Utbildade mig på så en lärarexamen också. Och sen har du fått gjort tv ju. Om restauranger. TV? Arga kocken. Ja. Arga kocken. Var det svårt att vara arg eller? Nej, alltså jag är inte sån. Jag blir arg när jag blir arg. Ja, precis. Men då blir det på kommando, det gillar jag inte. Nej. Det är så här från rätt hårt. Alltså det är synd om de här människorna. Ja, de förstår inte bättre kan jag tänka mig många. Alltså, det är inget som hjälper om man liksom står och idiotförklarar dem om de inte förtjänar. Liksom. Nej. Så att jag var väl inte direkt arga kocken, jag kanske var lite mer snälla kocken. Men det var kul, det var jävligt roligt. Jävligt jobbigt. Jobbigt som fan. Det är hårt tempo det där. Du kör ju 5 dagars inspelning ska du göra en total makeover. Oj. Så att det är ett jävla tempo. Fan vilka jävla grejer alltså. Vad folk blir blåsta i Sverige som är ute och äter. Det är så? Oh ja. Det är få restauranger som egentligen gör det på riktigt. Liksom.
Det är bara att kolla vad folk har för matvanor liksom. Vad äter folk? Ja, de äter thai, de äter pizza, de äter hamburgare. Ja. Det finns ju knappt att få tag på en klassisk korvkiosk längre. Liksom. Ja. Och så när de går ut och äter, då är det väldigt många som vill ha en biff med bearnaise. Ja. Du vet, det är ett hantverk som allt annat liksom. Ja, Så självklart. står folk och skriker om att det är liksom fuskbygge hit och fuskbygge dit och liksom. Jag menar, hur ofta bygger vi något kontra vi äter något? Ja, precis. Och fusk är det enda folk äter. Liksom. Ja. Jag älskar ju mat. Det är kanske därför man väger som man gör. Men jag får väl träna för att väga upp det jag äter. Men... Vadå väger som du gör? Hallå, du är skitsnygg. Nej. Det är därför jag väger som jag gör. Nej, jag har ju för sig bantat ner mig nu 10 pannor. Men jag är en tvärhand hög och väger. På nyårsafton var jag uppe i 108. Nice! Fan, jag har aldrig varit över det där magiska strecket. Nej. Jag är på väg. Det blir bara värre och värre för varje år. Ja. Jag vet inte. Vissa dagar trivs jag med det, vissa dagar hatar jag det. Ja. Det är väl så när man börjar bli äldre liksom. Ja, förbränningen är inte vad den har varit, det kan jag ju säga. Nej, men inte bara det. Om man tittar på sig, jag tror att jag är 25 jämt. Det är klart. Herregud. I huvudet blir vi i alla fall aldrig äldre. Den är jäkligt klar alltså. När fattade du beslutet egentligen om att nu kör vi svartsonker på heltid? 2010-2011. Det är ganska mäktig och rolig resa som du har gjort. Det får man inte säga. Alltså, Ja, verkligen. nej, men jag har varit känslomässig berg- och dalbana. Det kan jag tänka mig. Allt blir väl berg- och dalbana med dig, blir det inte det? Nej, jag är rätt konsist. Vad menar du? Vad menar du? Fast det är ganska roligt att vara med då, liksom. Är det inte så? Jo, men det är ju klart det är det. Vad fan. Det är, om man sätter sig ner och tittar på vad det är som har hänt så är det är liksom... Det är wow, liksom. Fan. Ja. Mycket gräs här alltså. Man kan börja längre ut alltså. This is what I like. Där så. Ja det. Ja, den är lite bättre va? Ja, bra hugg alltså. En bra tävlingsfyra. Den där är bra till. Oj, oj, oj. Han bet på din lina. Ja. Jag är med här. 1, 2, 3. Ja. Så ja. Så ja. Bra tävlingsfisk. Gädda på gäddan. Vi gjorde det gubben. Fan vad bra. Bra. Ja du, de här hovarna alltså. Du har ingen förkärlek för dem där. Vet, den här med det här stora garnet. Får man så här 2 sniper så tar en timme att få loss dem i kassler. Härlig firrös. Så här de ska se ut. Så ska det se ut. Det är sån här man vill ha när man tävlar. En riktigt fin fisk. Jag vill i och för sig ha såna här jämt. Men det är kul när man, du vet, det går lite old school nu. Kör lite klassiskt. Jag tog en gädda på gäddan, Big McRubber. Jag ska inte glömma att använda lite större betar ibland. Det var riktigt bra. Nu fick en gädda på kroken. Äntligen fick jag veckla hov då. Ja, det var en bra fisk också i början. Ja, jättebra fisk.
90 plus. Yes, ja. Typisch. Just den här färgen är egentligen en liten hyllning till det glada 70-talet. Den här tonen av det här koppar, grön, olivbrunaktiga hade en av mina favorit high-low wobblers. Så då vill jag återskapa det på en klassisk McRubber. Fast det här är en Big McRubber då, men som en färg till McRubber-familjen. Och det blev, vi kallar den för gäddan helt enkelt. Klassisk med modern. Jag skulle välja att kalla den en tidlös färg. Funkar i alla vatten. Frågan när den färgen kommer till en McTail. Ja, det kommer komma en liknande färg på McTailen. Mm. Här så! Ja. Nu är vi på dem. Nej, det är mindre. Ja, men det är en fisk. En fisk. En finis. Sådär. Instant. Fast release. McTail, what else? Vad har du gjort? Kostermålen verkar. Ja. Vilket härligt. Såg du? Nej. Ser du virveln? Jajamensan. Vilken härlig flak vi har hittat här då. Ja, det är nice. Aff. Vänder den? Jo. Det var lite sån här svansdragare. Där! Jag såg den. Snipers. Han bet aldrig, han bara så här. Ja, jag vet. Vad vill du? Där! Bra hugg alltså. Lite snipers. Det är välmående. Höga fiskar alltså. Jättefin. Bra kondition alltså. Mycket att käka alltså. Det är en fin liten fisk. Har du provat den här fläcken här utanför? Vad sa du? Har du provat den här fläcken här utanför som ligger här? Ja, vi har fiskat allt här. Är det gräs så kommer det vara fisk. Jag tror att huggperiod, absolut. Men jag tror också mycket på att ibland få igång fisken. Absolut, det är får helt en klart. gädda så Får bara... en så börjar de trigga igång varandra, absolut. Är det något fiske som är verkligen huggperioder så är det maskifisket. Alltså. Det är minor och major liksom. Det är då allt händer. Men det som är intressant, det var också det här med, jag vet ju till exempel Rygen. Ja. Det är tidvattensbaserat. Där är det där är liksom, där är det verkligen. Men samma som vi hade i SM-finalen när vi var där. Ja. Jag tog sista fisken, så tror jag det sista fisk som togs. Ja. Det var ju 3 timmar kvar. Okej. Eller 2,5 timmar kvar. Sen bara var det ingen av båtarna som är fisk. Dog för alla. Sen kanske man överanalyserar sånt där också. Och sen försöker man hitta mönster i det för att det just då hugger liksom. Så har man 2 timmar så var det ju en kvart innan. Och så, men det var då det högg. Ja, det var huggperiod. Nej, men det är inte, alltså det finns ju någon logik i det. Det finns ju en orsak till att varför ringer det extra mycket vid ett visst klockslag? Jo, det är för att månen aktiverar oss. En av nackdelarna när man håller på med så här betesbyggnad och sånt, man byter beten hela tiden. Sällan man får de där riktigt köttade. Här är första gången som vi faktiskt, eller som jag visar, Square Porsche 14 cm. Oj! Den är otroligt. Häftigt. Ja, det är väldigt fin den där. Över det här gräset så passar den nog rätt bra tror jag. Den slår ju enormt alltså. Ja, den är otroligt lättfiskad. Behöver inte göra mycket med den här. Nej. Alltså tänk om vi får en sån här pufferfish nu. Puffer? Jag gillar pufferfisharna. Det kommer snälla, de kommer så här. Wop, wop, wop. Det är roligt. Har du fått någon klassisk... Där så. Ja.
Nu jävlar fick han pufferfischen. Nu ska vi ta netton för fan. Netton! Åh, vilken jävla bäst! 1, 2, 3, nu! Nej men gud, vad gör du? Jävla skit! Ja, men vad fan? Så är du snabb jag. Ja, jävlar vad han lossnar precis. Den är rätt häftig den här. Den har ett riktigt snabbt sida gång. Skithäftig. Ja, bättre? Nej, jag är bara arg. Den är bara arg. Otroligt skönt hugg. Älskar att fiska gädda. Det är så roligt. Fishbowl Bob! Oh, pike. Det är fin den här färgen alltså. Den är fin ja. Ja. One of my favorites. Ja, kolla, han har gös på kroken. Han har gös. Gunnar, han har en bit på kroken. Nu jävlar ska vi se på pufferfishen. Nu har vi, kolla det är weeds här. Weeds! Jag ska stå och titta på. Go! Nu får han den. Kolla, nu kommer den här abborren. Jättestora abborren. Han ville ner i gräs. Nu kommer han. Kolla, där är han. Han heter Gunnar. Gunnar Jonsson. Det är en väldigt solid, fin gädda. Och han skvätter på med dömingen. Kommer nu. Hör du? Nu kommer det hit här. Ingen mer sån där cirkuskonst och sånt. Så där så. En liten rackabajsare. Sucker! Kolla, det som är roligt med gädda är när man gör så här. Kolla på ögat nu. Kolla, nu tittar han på oss. Han bara, fan är det där, tänker han. Och så vrider man sig. Då fortsätter han titta neråt. Så nu. Hej då! Tänk om vi kan få en stor gädda som kan visa oss hur man gör så där med ögonen. Ja, det vore... Snurra runt på. Var det bra hugg eller var det slack i? Lite bara. Inte den här monstern. Det brukar vara så. Ja. Alltså. Nu har han heter. Hot as smoking fucking lava. Fast den här var också liten. En liten nu. Kolla. Men jävlar, den där hög som en stor kan jag säga. Tycker om när de hugger som stora. Ja. Vet du vad jag tror den heter den där? Jag tror den heter Ragnhild. Tack! Fast release. Men det är det som är så intressant här på Mälaren liksom. Hittar du en sån där liten fläck Ja. så är risken väldigt stor att den håller fisk liksom. Jag menar vadå? Vi har tryckt ut 3 gäddor den där lilla. Ja. Eller ja, det är i anslutning till den liksom. Nu går vi old school. Fire Tiger. Sen gör jag så här ofta. Jag klämmer till den här. För då passar den perfekt med våra the button. Fäster man sån här ovanför. Här sätter du det direkt i betslåset. Litet hack. Jag tror faktiskt vi gör så här också. Tar en av våra Lexan-rasselkammare. Stoppa in padden. Fire Tiger, Vår mest sålda färg. Vad sa du? Vår mest sålda färg. Är det så? I Junior är det. Jag har haft så ofantligt bra fiske på Junior i Fire Tiger uppe i Norrland. Jäklar på Fire Tiger. Hur fasen? Nej. Den kom snabbt. Fire Tiger-gäddan. Precis i gräset. Omskefulla Fire Tiger-gäddan. Nu blir det talon. Nu ska vi grilla lite
turkiska köttbullar eller ja, järpar, köftes. Med, ska vi äta det med en liten härlig potatissallad. Ska vi bli mätta? Då ska ni tänka på när ni åker ut och grillar så här. Ta alltid med en liten behållare med olivolja. Man vet aldrig när man kan behöva lite olivolja. Så. Och sen är det så här. Om ni vill kontrollera att olivoljan är bra. Det vill säga att den är fin. Då ska man tänka på så här. En bra virgin olivolja. Den ska vara lite pepprig och väldigt aromatisk i doften. Och hur får man reda på det då? Jo, man gnider upp den så här. Så blir den lite varm. Och så gör man så här. Då känner man på en gång. Sen då har vi förberett de här härliga turkiska köttbullarna. Vi gör dem lite tunnare idag. Så när vi har olivoljan på här då har vi förhoppning om att de inte ska fastna för mycket här på grillisen. Och i de här då så har vi spiskummin, vitlök, turkisk frimärkspeppar, chili, lite mynta och persisk torkad lime. Det här var ju då en liten potatissallad då på färskpotatis. Vet du vad som är viktigt att ha i potatissalladen när ni gör den? Cornichoner för fan. Cornichoner, glöm inte det. Cornichoner. Yes. Det här ni. Det kommer gå till historien. Världsklass. Det var lite som Turkiet hoppade in i munnen. Ja, bra. Jag brukar tjata om det här. Men alla ni som fiskar där ute. Om ni skulle ta och laga er egen mat istället för att bara köpa Statoilmackor och sånt. Så skulle ni fiska bättre. För det kommer vi göra nu. Så det är så. Och så blir det billigare också. Och så blir det bättre för världen. Och så mår man bättre. Allting blir bättre. Så det är så. Så, nu är vi klara. I är mätta och belåtna. Underbart god mat. Nu har det, som ni ser, börjat blåsa upp lite grann så att förutsättningarna blir bara bättre och bättre. Så nu är det dags för andra halvan av dagen. Nu tar vi dem. Nu ska vi se om de vill ha brinnande tigrar i det här vattnet. Deploy. Burning tigers. Nu ska vi se om vi kan få till det här på ett bra sätt. Ja, det är jag ganska övertygad om att vi kan. Sorry. Kolla. Hecht. Hecht. Var den där och titta. Här kommer det parti. Ah! Ja. Yes, då kom de. Nummer 2. Var den stor eller? Ah, det var väl 85 kanske? Ja men då så, då börjar vi igen något på spåret här. Men den var bara där och så här. Pick, pick. Andra som är precis vid båten. Där satt han. Fire Tiger. Fire Tiger. Fire Tiger fungerar alltid. I'm free. To do whatever. Så ja. Perfekt. Den hoppar av kroken i vattnet. Så är man tillbaka till sitt rätta element. Release. Men de är här. Och de hugger på Fire Tiger. Och de hugger på Big Macabre. Du, vi har ju lite kontakter. Ja. 3 kontakter här direkt. Bara här i gräset. Nu är vi redan. Nu åkte vi rakt över det här, men jag hade inte så mycket att göra. 3. När ni fiskar Mälaren så är ett hett tips. Du kanske fiskar på runt 2-3 meter och sen om vi tittar ner här. Det här. Det vill vi se.
Så fiska det istället för fiska vassen. Så kommer jag lova att ni får större gäddor och fler gäddor. Prototyp. Den här kommer komma i 14 cm. Den kommer att vara glödhet. Den har en sån ettrig gång. Den verkligen slår fram och tillbaks här. Det är nästan svårt att hålla liksom veven i jämfart. Men den går riktigt häftigt. Och locka till sig gäddorna ordentligt. Gäddar inte riktigt på hugget idag. De har varit där och nibblat. Jag tappade en precis vid hovning. En bättre fisk. Men snart sitter den. Ibland behöver man presentera någonting som är lite roligt. Lite annorlunda. Kanske ger lite mer liv på ett bete. Då är det yppligt att ta en silikonkjol. Så tar du ditt skruven head. Skruvar man i den här så här. Skruva. Sen tar man en Macrobie Shad 23. Eller valfritt bete. Gärna någonting med lite tunnare profil. Det är inte ett måste, men jag upplever att det här lilla hacket kommer till sin bättre rätt när det är ett litet tunnare bete. Då när den här droppar på droppet så pulserar de här små härliga silikonkjolarna i vattnet och ger lite mer presentation. Ska vi se om vi kan knipa en rackare på den här. Höll på att bli ett dubbelhugg där. Ja, det funkar. Eller det blev ett dubbelhugg. Höll på att bli ett dubbelpack. Funkade. Ja, first cast boom. Ja. Så, det lilla hacket levererade direkt. Första kastet fick vi en liten sniper. Det är en bra början i alla fall. Bye bye! Nej, det var inte det. Jävla hugg det var alltså. Silikonkjolen gör sitt jobb. Än en gång gjorde den sitt lilla jobb, den här silikonkjolen. Släpper tillbaka den här i det sättet. Vill du pussa? Ja, nu är vi klara för dagen. Det har varit en fantastiskt bra dag. Eller vad säger du? Ja, skitkul. Super roligt. Många kast, många napp, många roligt. Tack så fan gubben för att jag fick hänga med. Tack själv och tack för maten. Kom så hånglar vi lite. Kom. Nice. Det gör vi om. Och nu har vi en liten tävling också. Det är så här va. Det här är en Giant McTail med en Giant Bigtail på. Om ni vill vinna den här, då tar ni och skriver i kommentarsfältet här under hur många gäddor vi fick idag. Det kommer lite mer detaljer om hur det går till för att vinna den här exakt. Och det skriver vi här ovanför. Eller där nere. Eller där nere någonstans, här någonstans. Så bemöda er lite grann och läs igenom vad som gäller för att vinna det här betet. Vem skulle inte vilja ha den här? Ja. Aj, kolla hur fast de Stor. Liten. Stor. Liten. Så är det. In och gör det nu. Kör!